den 5 december. Vi fortsätter med Lakrits kalender. Så, femman var där uppe. Så. Svart paket med snöflingor på. Vad finner vi väl här? Ser ut som en salmiak eller lakritspudrad någonting, vad det nu kan vara i den, det har vi ingen aning om. Vi luktar på den först. Om det är salmiak eller lakrits kan jag inte avgöra, men jag tror det är lakrits. Lakritspudrad. Vi tar och biter den här då. Det ser ut att vara lite choklad och så är det liksom känns det som karamell, toffee i där. Så är det lakrits toffee. Det var mer än en hel lakritsbit i faktiskt. Söt. Jättesöt. Lite lätt lakritssalmiakton, trots allt. Lakrits inuti är neutral till smaken, varken jättesöt eller salt. Nu får man godiskul med lite pudrad lakrits på. Inte oangenäm. Inte värd som välvande. Nej, man kan säkert äta några stycken rätt upp och ner utan problem. Så att den får 3 stjärnor utav 5. Stjärnorna syns här nere. Det är ju 19 luckor kvar. Jag hoppas att några av dem innehåller lite annorlunda smaker, för att det var relativt lika de här 5 första. Men vi kör på. Det är snart julafton.